i Vetlanda, jag tror det. Så det blir ju en direkt avgörande match antagligen då, vilket av dessa två lag som kommer ligga bäst i. Ja, bra. Ja, där har vi 1-0. Tyvärr helt omöjligt för mig att se vem det var som var sist på bollen. Ja, 1-0 till Tranås. Efter mål av Konstantin Aklechtin. Skottar av Tobbe. Ja, vägen underlättar inte så där jättemycket idag tyvärr. Så jag får försöka och titta. Ja, och där har vi 2-0. Jag undrar om inte det var vad det kan ha varit, Johan Nilsson. Bra skott där. Skott utifrån där. Ja, så riktigt snyggt mål där. Fredrik Nilsson tror det är som lägger in en snyggt där. Efter assist, jag tror det var Oskar Nilsson som låg. Nej, det var Filip Palmén som låg för assistet där. Så rätt ska vara rätt. Ja, då var det dags igen. Snyggt mål där. Han inte se vem det var faktiskt. Det är inte så lätt för mig här med kameran. Ja, där sitter den igen. Ja, jätteläge. Ja, och det gör faktiskt derbymål. Han är inte se vem det var. Vi åter en sändning här uppifrån OVM Arena. Då är det Tranås Boys damlag som möter Hammarby.
Hammarby som redan är klara för kval till Elite.